Er hemmapremiär så vinner ni här mot Malmö, din gamla klubb. Hur var det att spela, tyckte du? Jag tycker det är en bra match. Vi vet ju att Malmö kommer komma ut hårt och ett skickligt lag. Så att, men jag tycker ändå vi är beredda på det och spelar väl hyfsat enkelt, men kan spela ännu enklare också. Så att, nej, men jag tycker vi har en bra match ändå. Straffen som Malmö får, vad säger du om den? Är det skickligt för Nils eller borde du tagit den? Ja, enligt mig så läser jag honom alldeles för bra, så att jag går ner lite för tidigt på den så att den touchar på mig och går upp istället då, så att det är sånt som händer och den studsade, kunde lika gärna studsat ut också, så att det var kul för honom att göra mål också. Vad säger du om idioträddningen du gör i slutet av andra? Ja, den det är sällan man lyckas göra en sån på match. Det kan hända lite på träning lite då och då att man kan flaxa till sådär, men halvtaskigt avslut av Hägges kanske, men och lite flyta mig så blir väl den kombinationen då. Är det en på 100 eller vad snackar vi där? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är något sånt. Det är mycket som ska stämma för att den ska landa rätt i handsken också. Hur känns det att komma här till Vita Häst? Känns det som du har kommit på plats riktigt i din karriär? Jag har en fenomenal kvalserie, tar upp laget i princip och två kanonmatcher här i Allsvenskan. Det känns som det är ganska harmoniskt för din del. Ja, nej, men jag har kommit in jättebra här, både i laget och stan, och få förtroende och då växer man ju också och det känns bra det gjort och så att det är bara att jobba vidare på det. Publiken gillar dig också. Ja, det är kul. Publiken här gillar alla så att det är magiskt tryck där ute, det är fantastiskt. Hur mycket betyder det att ha sån här extra spelarryggen för att det är ju verkligen en riktig gryta här? Ja, det betyder jättemycket. Om det går lite tungt och sådär, så de har ju sån stämning så att man vill ju inte bara lägga sig ner och dö heller, utan man vill ju visa dem där ute att de har betalat pengar för att ska få se något bra liksom, så att de bär fram oss också. Vad fick du för intryck av Malmö som lag då? Nej, Malmö är ett skickligt lag, många skickliga individer och jag vet inte riktigt om de kanske, jag tycker inte de kom tillräckligt idag ändå. De jobbar hårt och sätter hård press som de gjorde även förra året och, men jag tycker inte de får de här jättelägena idag heller, så att jag tror de som alla lag i serien kommer bli bättre och bättre ju längre tiden går. Hur kommer ni bli ju längre tiden går? Ja, förhoppningsvis blir vi också bättre och kommer in i det och grabbar, vi får mer rutin i laget och det är många som gör sin första säsong här och det är lite spännande nu i början och det gäller bara att hålla i det. Vad kan du och sådana som Marcus Eriksson och sådana som har varit i den här serien tidigare betyda för laget då? Ja, vi får väl ta lite större ansvar kanske och liksom samtidigt så är det är proffs ändå. Liksom, de har spelat mycket i Division 1 visst, men jag tror de klarar ganska bra själva också. Grattis, en bra match och bra start. Tack så mycket.